Det är höst. Snart börjar vintern. Det är kallt på morgonen. Det blir mörkt tidigt. Jag måste köpa vantar och mössa. Jag fryser. Nu ska jag läsa texten en gång till, men som jag pratar normalt, lite snabbare. Det är höst. Snart börjar vintern. Det är kallt på morgonen. Det blir mörkt tidigt. Jag måste köpa vantar och mössa. Jag fryser.